Till slut hittar jag och Lars Anders varandra och vi sätter oss ner i ett av Timbros tidningsrum för att kunna samtala i lugn och ro. Men det finns en fläkt i rummet som gör att det ibland känns som att vi sitter på en båt. Och kanske är det passande eftersom Pyotr Kropotkin flydde över till Europa med en färja. Som ung var Lars Anders anarkist i Gävle och läste då allt av Kropotkin. När man väl har hittat till anarkismen, vilket väl kom utifrån en kombination av misstro mot auktoriteter och allmän frihetslängtan, då blir det ju